Okej, nu ska vi städa på steppen. Nu gör vi dung. Har vi skummet? Städa bara. Här kommer städningen! Okej, då börjar vi städa här. Vi städar lite här. Ska vi rent på steppen? Gör lite ordning här. Nej, kan vi inte ha det. Städa lite där. Städa lite, är det bra? Kolla, det blir ju. Du behöver inte göra det. Blir det bättre? Nej, ja. Ja, det är bra. Ta en liten load där. Ja. Vi skickar fakturan. Så lägger vi en sån räkning så 5 000 spänn. Städning.